1478 eller 1367. Jag skrev antalet solar med basen 10. Ska jag ha basen 10 först? Ja. Men ska 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. Det är 21. Det vill säga, vi har 2, multiplicerar med 10 upphöjt till 1. Här där med 1, multiplicerar med 10 upphöjt till 0. 10 är det. Så har vi 21, 10. B, så är det 16. Så har vi 21 fortfarande. Har vi 16 upphöjt till 1. Det är 1 för det är bara 1. Och där är det 16 upphöjt till 0. Då har vi, vad har vi? 21, 5 är kvar. 16. Så har vi 15, 16. Så har vi C. 6. Så har vi 21. Har vi 6 då. Så har vi 6 där. Så har vi fortfarande 6 upphöjt till 1. Och där med 6 upphöjt till 0. Här har vi, om vi har 18, så det måste vara 3 där. Det är 18. Och den här är 3 också. Det är 18. Multiplicerar 6 multiplicerar med 3 är 18. Plus 3 är 21. Så har vi 33. Med basen 6. Om ni förstår inte vad jag gör, så går tillbaka till mina genomgångar. Det är långa genomgångar, men hoppas att det lönar sig att kolla en gång till. 7. Den här gången. Så har vi 7 upphöjt till 1 fortfarande. Sen 7 upphöjt till 1. Så har vi här då. Om vi tar 14. Nej, 0. Den är 0. 7, 14, 21. Det är 3. Och här är 0. Då har vi 30. Med basen 7. Därför det här är den exakt 21. Så vi har inget mer för den här. Så det ska vara 0.